Nu är det dags för det första programmet idag och det är vår medarbetare Håkan Blad som samtalar med låtskrivaren och sångaren i Wilmer X, Nisse Hellberg. Men också med Eddie Nyström som är gitarrist och sångare och som varit en av centralfigurerna i Malmös rockliv, i alla fall så länge jag kan minnas. Nu är de båda herrarna aktuella med varsin solo-CD och det är kring detta som samtalet rör sig. Nu över till Hipp i Malmö. Ja, jag sitter här med två Malmö-musiker som har funnits i Malmös musikvärld i 20-25 år. Bägge två har nyligen släppt sin första soloplatta. Den ena har i och för sig gjort en innan som var lite halvsolo. Men det här är en ny situation för dels Nisse Hellberg som nog de flesta känner till. Eller hur, Nisse? Att de flesta känner till mig, ja. Ja, det vet jag inte. I Malmö kanske det är så, ja. Och Eddie, du är ju också välkänd i Malmös musikliv. Men det är många som har hört din röst, för du är även en radiopratare. Stämmer. Vad är det du berättar om på radio? Det kan vara olika Britney Spears-låtar och sånt. Kan vi få ett smakprov hur du låter på radio? Ja, du vet, det måste ske i stundens ingivelse. Det är det. Är det så att du fikar på E12-an eller sånt? Ja, det var, jag började som det med att fika på E12-an. Alltså. Det är mycket trafik. Ja. Men det är många mycket. Som känner igen dig därifrån och många som känner igen dig sen. Kompat många andra musiker till exempel. Nisse. Har du kompat Nisse? Mm, fast han var full då. Vad hände detta? Du var förkyld och drack konjak. Det var en fest på Borgstugan. Va? Vilken? Detta har inte jag alls planerat. Där nere, okej. Vi går vidare, tar nästa fråga. Ja. Ni har alltså gjort varsin soloplatta och det är många likheter mellan er, men det är också många olikheter. Du har ju ett stort skivbolag i ryggen. Mm. Och Eddie, du har gjort din i princip själv. Väldigt litet skivbolag. Det heter någonting, men det är ditt eget. Du har gjort det själv. Ja, just det. Är det någonting du saknar med att ha ett stort skivbolag i ryggen när du släpper? Just första plattan måste vara lite osäkert. Ja, det är klart att man tycker att man har velat ha en PR-avdelning och allt och sånt där. Va? Men sen, när man pratar med folk som ligger på stora bolag så säger de alltid att PR-avdelningen är alltid på semester när jag släpper skivor. Så att, det är så. Alltså, folk tycker det är så dåligt på stora bolag. Va? Då får vi höra en som ligger på ett stort skivbolag. Ja. Är det fördelar med det? Ja, det är klart det är att de har en upparbetad liksom säljorganisation och sådär. Men det, är ju, det ligger en hel del i det Eddie säger. Att det finns ju massor med utrymme för besvikelse. Därför att många artister tror att det ska lösa sig av sig självt. Men det gör det ju inte. Va? Vad beror det på? Det är på att ett stort skivbolag har många hästar. Mitt bolag också. Alltså. Är det att ett stort skivbolag har många hästar och sprider sina pengar på? Jag vet inte det. Jag menar, skivbolag är som alla andra företag och organisationer. Det kan finnas hur många olika problem som helst. Va? Det kan vara dålig stämning och det kan vara bra. Ibland är det bra, ibland är det dåligt. Men det är väldigt vanligt att musiker klagar på sina skivbolag. Det är liksom, på många intervjuer har man inte läst med artister som säger det. Men jag har alltid trott att har man ett stort skivbolag så slipper man blanda sig i det. Att man håller sig till att göra sin musik. Eller blir man ändå inblandad på något sätt i liksom själva marknadsföring? Och... Jag måste ju alltid ta ställning till om man vill göra det eller det. Om man vill vara med i kaféöppet eller vad det nu kallas. Men det är liksom... framförallt så de jobbar, de får in där i olika tv-program. Och... Ja, och sen har de ju en budget då va, som kanske inte Edits skivbolag har. Jo, men den är mindre. Vi har en budget, men den är mindre. Faktiskt. Men nu från en till en annan filmälskande hjälte faktiskt. Innan videon uppfanns så filmade han av TV:n för att få Bröderna Marx-film med på sin smalfilmskamera. Dessutom är han en av svensk rocks största hjältar, Nisse Hellberg. Fått en helt ny stil. Jag slängt den gamla överbord. Och var det stod så klart den dagen du sa du fått nu. Du tänkte nu,
inför den här plätan så ser man ditt ansikte på bussarna så jättestort. Känns inte det konstigt när du går på stan och helt plötsligt hoppar till? Det var jag. Jag känner mig som en 100% fubik. Alltså det... en fubik på Malmös bussar. Men det är på något sätt det kluvet det här med att ge sig in i leken. Han får också leken tåla. Va? Ja. Men den veckan eller de två veckorna tyckte jag att det var lite... jobbigt, men jag säger inte att det var fel. Va? Det var därför du sa att du var sjuk och inte gick ut. Nej, men om man går tillbaka till det här, inget skivbolag eller ett eget och det stora, där har vi ju den biten. Hur har du tänkt marknadsföra din platta? Eller hur har du gjort det än så länge? Vi får ju säga också att plattan har varit ute en tid. Ja, vad jag har gjort är att jag har stulit de idéerna som jag har använt mig av. Framförallt från hur det funkar i USA, där många ger ut plattor själv. Och sälja dem via nätet. Va? Det är internet som är den stora... Och det är mycket bättre inarbetat där. Va? Här är vi lite nya nu. Va? Men det är Mescaleros har gjort något liknande. Ja. Och sen säljer man ju naturligtvis i skivaffärerna i sin hemstad. Va? Men du gör ingen reklam och så? Alltså. Jag har inte råd att göra någon reklam. Så jag har en hemsida på internet. Jag kan ju alltid gå som sandwichman på stan. Alltså. Du kan ha det. Det är ju det är billigt. Istället för bussarna där kan jag gå sandwichman. Det var en bra idé. Den har inte kommit på än. Kan vi snacka vid? Absolut. Jag kan bara säga det att även om man kommer på ett stort skivbolag så är det, har man inte tillgång till, de pumpar ju inte in pengar i all evighet utan de gör ju en budget vad de tror. Ja. Om man är liksom en, gör en väldigt smal platta i något fack och får dem att ge ut den så sätter de kanske budget de tror de ska sälja 2000 ex. Och då gör de reklam som motsvarar det va? Ja. Ungefär. Och det är inte mycket mer än vad man kanske kunde ha gjort själv eller ett mindre bolag. Och därför tror jag också att många blir besvikna när de kommer på det stora bolaget. För de gör inte så mycket som de andra. Men om vi ska specificera det till din platta, den ser ut så här förresten. Den heter Extrem. Stort skivbolag men oerhört smal platta. Är det inte det? Vad sa ett skivbolag när du kommer med tejper som låter så här? För du menar, detta... Hade man gissat så hade det varit tvärtom. Det här har Nisse gjort sitt eget skivbolag. Och Eddie har full produktion på sin som han har gjort själv. Vad sa chefen när du kom? Så här ska det låta på min nästa soloplatta. Ja, det lustiga är att det är chefen som har bett mig göra plattan kan man säga. Inte överste chefen men den mannen som jag jobbar med som är A&R. Du har turen att han delar din musiksmak helt enkelt. Och sen kan man ju fråga sig liksom, varför gör de inte, letar de inte fler Roxette istället? Men jag tror att skivbolag vill ha olika nischer. De vill ha lite sånt som de kan få bra press på och ge ut lite jazzplattor. De vill ha hela paletten så att säga. Och det är enda anledningen för att hålla med dig. Det är lite contradiction där på något sätt. Men hur tänkte du när du tänkte nu ska jag göra en platta? Jag gör den oerhört basic. Ja, men jag, alltså, jag är inte rädd att tappa försäljningssiffror. Du har gjort en halv soloplatta innan kan man säga. Eller en soloplatta där Peps också är med och du har full backning med band. Och du har åkt ut på turné med den platta vilket hjälper till. Jo. Var du inte rädd här nervös liksom? Nu har du gjort något oerhört smalt. Jo, men eftersom det är så smalt så finns det liksom ingen jämförelse. Va? Det finns ingen som kan begära att denna plattan ska sälja liksom i jämförelse med annat jag har hållit på med. Därför att det ligger liksom i sakens natur. Det här är mer något som jag vill få ur mig. Att detta är jag, det här är extremt mycket jag. Så låter den nere i min källare när jag, fast med hi-fi-ljud utan brus. Va? Det är lite kill your darling som man väl har fått det på platta kan man gå vidare. Ja, och jag menar jag, det här är gjort från liksom en inre krets och sen när man väl har gjort plattan så vill jag gärna sälja den med alla medel va? Liksom söndagsöppet och allting, gärna loket, alltihopa. Nej, han gör inte en bingolåt i alla fall. Jag kan gå hem till honom. Jag kan gå hem till loket och spela den på här. Men i alla fall... Men när jag gjorde den så tänkte jag inte alls så. Jag tänkte inte singel, tänkte ingenting utan bara liksom vad jag gillar. För att min musiksmak ligger och lutar sig rätt så mycket åt det hållet. Det är väldigt rå blå ska vi ju säga. Och det är bara du och en trummis. Ja, Stoffe Sundlöf, gammal legend. Var fick du honom ifrån? Han har spelat med Sven Zetterberg rätt så mycket. Och att jag inte hade kommit att tänka på honom det är det som är det konstiga. Men det var, fick ett tips plötsligt, varför spelar du inte med Stoffe? Ja, varför spelar jag inte med Stoffe? Vi har ingen Stoffe, det är klart. Han var med direkt? Ja, och vi repar ju ingenting såklart, utan det var bara på att spela in direkt. Det här är bara rakt in i studion. Ja, ni spelar men in sen live, så håller inte jag med om att den är så märklig. Så där finns ju
finns ju ändå någon slags lutande skala. Från punkblues som börjat med ganska hård och extrema till helt ny stil som de spelar på radio till och med. Mm. Så att, just den låten skulle jag komma till, för att jag tycker plattan har en linje, men just den singen tycker jag låter som det skulle kunna vara en tidig Wilmer X-låt. Den skulle lika bra kunna göra på en Wilmer-platta, tycker jag. Ja, men det stämmer. Är det någon tanke med det att du tänker att jag får ge Wilmer-fansen ett litet gryn så att de upptäcker min blues-sida? Nej, men jag tror att varenda låt hade kunnat vara med på en Wilmer-platta, men inte allihopa på en gång. Nej. Och sen så när det gäller låtarna, så det är helt ogenomtänkt. Jag kollade vad jag hade för låtar och så vad jag hade för tidsplan. Och så frågade jag Kjell då på skivbolaget, tycker du det duger? Ja visst, vi tar dem och ser vad som händer. Det enda som är gemensamt är att det är mina låtar och mina texter. Det finns en cover. Jag måste fråga en sak. Nu har du varit på det här skivbolaget i många år och gjort massor med Wilmer X-plattor som har varit succéer. Men om du hade gått upp med plattan som en okänning i Sahelba, tror du de hade gett ut det på det stora bolaget då? Det där är så, brukar man ju fråga liksom om Stones hade kommit med Dirty Work, hade de aldrig fått kontrakt och sånt där. Men ja, jag tror faktiskt, i alla fall till Kjell Andersson, han hade kanske haft svårare att övertala sin chef i och för sig. Men han hade gillat det, tror jag absolut. Ja. Om vi går till Eddie, skulle du kunna tänka dig att spela in en platta på detta sättet? Jag hade ju föredragit att göra det så egentligen. Alltså. Varför har du då full sättning och full produktion? Och... Ja, du menar så. Alltså jag menar att jag hade föredragit egentligen att få gå in i en studio med ett gäng människor och spela in det live så va. Jag har gjort på ett annat sätt mer av nöden tvungen. Va? Hur började ditt projekt? Jag menar, du hade inget skivbolag, du hade bara en brinnande längtan efter att få göra en platta. Ja, inte det heller egentligen va, utan jag skulle åka till Mexiko. Och så ställde jag in den resan och hade pengarna kvar. Det blev kul och över. Det blev kul och över. Och då tänkte jag liksom att ja, men nu är det dags. Så att jag hade inte gått länge och väntat på det viset. Då tror jag inte jag hade kunnat göra det, hade knutit sig liksom. Men hur sätter man igång ett sånt projekt själv? Man ringer folk som har studios och säger att jag vill spela in gratis. Lyckades du med detta? Nej, inte riktigt, men jag menar, när man tittar på din platta, vi kan visa plattan. Lite mindre betalt än vi visar plattan här, den ser oerhört proffsig ut och det låter oerhört proffsigt och det är proffsiga bra musiker. Har du betalt musikerna eller de ställer upp gratis? Nej, de har fått betalt alltså. Men alltså bara för att man ger ut en skiva själv så är inte musikerna sämre. Va? Nej. Alltså det finns ju ingen anledning egentligen. Men den är gjort på precis samma sätt som många andra plattor. Ja. Så man kan säga att du i princip sköt hela processen här från att vara ekonomiansvarig på bolaget till sångare, gitarrist och... Ja, men alltså det här är inte något... Det jag har gjort kan i princip vem som helst göra. Va? Det är bara att istället för att spela in en demo så spelar man in en platta. Va? Alltså det är mer en inställning tror jag än något praktiskt, någon praktisk skillnad. Va? Ja, är det också för att tekniken har gått så långt framåt idag så du behöver inte gå in i den absolut dyraste studien? Naturligtvis, vi har varit inne i billiga studios och vi har gjort också på hårddiskställarna. Ja. Alltså de här Pro Tools-systemen som finns. Stellan Colt som har producerat den tillsammans med mig. Ni har gjort det ihop där, ja. Så att, jag vet, innan du fyllde 20 så sa du till mig en gång, vi satt fika många, många år sedan, så innan jag fyller 20 ska jag ha varit med på en skiva. Och det lyckades du med. Sa jag det? Ja, du var med på Florida Fans Medium Play där någon gång, jag kommer inte ihåg i slutet på 70-talet. Ja, men vad hade du för tidsgräns till din första soloplatta? När blev 40? Ja, det kan vi ju säga, för jag hann ju precis. Jag tänkte det också. Nej, men soloplatta, det har inte varit någon stor dröm egentligen. Va? Det har du inte. Utan det har mer varit så att jag gillar att skriva låtar och vill att skriva låtar. Va? Det är nog inte många som vet, för att man har ju sett dig mest som kompmusik och sådär. Du har kompat oerhört många svenska artister och även utländska. Och man har sett dig mest som en gitarrist. Mm. Och därför, när jag hörde plattan så tänkte jag, det här är en gitarrplatta. Men det är mer en singer-songwriter-platta. Ja, yeah, kan man säga va. Gjord av en gitarrist som gillar att sjunga. Ja. Jag tänkte ni skulle säga vad ni tycker om mig som sångare och låtskrivare. Jag har nämligen tagit med en gitarr här och tänkte tolka lite av era låtar. Hej, Blad, hej. Nu ljuger jag rätt så mycket alltså. Eddie ska få spela gitarr.
Det var ju synd, jag blev lite nyfiken. Jag blev nyfiken själv, jag var rätt sugen på plinka lite. Och du ska få spela munspel, Nisse, som du gör på platta. Ja, har du gjort det på någon Wilmer-platta innan spelat munspel? Nej. Det sköter Jalle då. Men rösta på Södern, spelar du där? Ja, lite grann, men nu har jag tagit mod till mig att spela på hela skivan. Ja, vad är det vi ska få höra för någonting? Ja, vad tar du är där då? Här inne i Sehelberg. Vi kan ta någon slags variant där på en låt som heter Goda livet är min grav, blir min grav. Är den med på plattan? Den är med på den, ja. Okej, smakprov. Jag ska ta allt jag äger och resa jorden runt. Jag ska bränna all deg som lever som en kung. För det goda livet blir min grav. Goda livet blir min grav. Det är helt givet, jag ska leva goda livet varenda dag. Jag ska ta allt jag äger och resa jorden runt. Inte ett rötten hickel till varken fru eller barn. Det goda livet blir min bak. Det goda livet blir min grav. Det är helt givet, jag ska leva goda livet varenda dag. Kommer när jag fyller 97. Jag ska knarka ner mig bara ligga och flumma ut. Det goda livet blir min grav. Det goda livet blir min grav. Det är helt givet, jag ska leva goda livet varenda dag. Tackar! Det var ingen stor publik, men det var en hjärtlig applåd i alla fall. Ja, det var verkligen. Vi drar inte så mycket folk längre, tackar. Det var ungefär så här det gick till när du spelade in din platta. Inte riktigt. Det var lite överdrivet. Där spelar jag allt själv utan trummor. Så att liksom, jag har, men Dylan är ju bra på att ha ställning på sig. Ja. Det är inte jag. Är det för han är så gammal eller? Jag vet inte, men när jag försökte det liksom, så bara det här... Man liksom, får inget grepp på munspel, så det fick jag lägga på. Fuska, som det heter. Du är inte jävla rädd att han ska bli arbetslös nu när du tutar munspel själv? Nej, inte ett dugg. Han har ju tv-jobbet. Jag tror inte han har hört skivan är så. Jo, det vet jag att han har. Ja, nej, men vi spelar ju helt olika. Så jag tycker det är roligt att spela munspel för att jag har inga... Liksom, det finns ingen vidare prestige. Jag bara blåser på lite som man gjorde i popbanden på 60-talet. Som Dylan eller Mick Jagger. Ja, men både Stones och Kinks allihopa skulle ha lite munspel, va? Det skulle vara så spelar jag också, medan Jalle är ju mer så att han kan ju spela som de gamla mästarna. Det är nu när vi ändå är inne på det med Jalle, nu ska inte han bli arbetslös, men sista giget ni spelar i Malmö, då står det i tidningarna precis som att det här är sista Wilmer X-spelningen någonsin. Mm. Nu har du chansen att berätta för tittarna här om ni kommer att spela mer, eller finns inte Wilmer X längre? Jo, vi finns, men om vi ska spela mer, det vet jag inte. Men det är lite så, alltså. Nej, men alltså, jag ville markera där för en gångs skull, liksom, att det är inte så självklart att vi alltid finns och spelar. Där, för att ibland så får jag känslan av att vi är någon slags evighetsmaskin, eller att folk tror det. Och vi tar faktiskt väldigt seriöst på... Det ska finnas en anledning, en konstnärlig och en social anledning att bandet trivs och så, för att vi ska göra en ny skiva och en ny... turné, va? Och det kan man aldrig liksom garantera hela tiden, utan det tar vi nya ställningstagen till hela tiden. Och så vill jag säga det då, bara att det här blir sista gången på jäkligt länge. Det var allt jag sa. Sen att tidningarna tog det bort... Det blev lite fältolkat i tidningen. Sista orden åkte bort där, va? Men det brukar du göra i kvällspressen. Men du får inte tala tydligt nog. Du svalde sist. Varför ska du inte turnera med den här plätan? Nej, jag har spelat för mycket nu, alltså med Wilmer framför allt, och jag gjorde den här skivan direkt. Jag behöver lugn och ro för att göra låtar. Det är bara då jag gör låtar, när jag inte har någonting att göra. Så jag ska bara
inte ens liksom någon tandläkarbesök kan vara svårt nog, utan det ska vara helt blankt i kalendern. Kan inte gå på posten och skriva låter. Hur kom man hit alltså? Ja, hur kom du hit egentligen? Ja, men om det var så att jag kunde göra låtar på turné och så hade det varit helt fantastiskt. Ja, ja. För då hade vi kunnat gå in och spela in en platta nu, va? Men det går inte. Men förra plattan du gjorde, den halvsoloplattan 94, då åker du på turné med jätteproduktion. Mm. Hur var tanken den gången? Jag minns inte riktigt varför. Det var väl samma sak då att, som det är nu, att väldigt många ringde och frågade om det inte skulle bli någon turné. Det var bara då sa vi ja. Och denna gången säger jag nej. Det är enda skillnaden. Då var det ja, nu är det nej. Det var en stor skillnad också därför att inför den plattan så bildades ju faktiskt ett nytt band, även om det var tillfälligt. Så, och det bandet som bildades, det är så som den skivan låter, med Nicke Ström och Peps och Niklas Medin och Håkan Nyberg, precis. Ja, men det är oerhört band. Och då var det ganska mycket lättare att åka ut och spela också, för det var, vi kunde ju alla låtarna. Men nu skulle jag då plötsligt sätta ihop ett nytt band efter här. Och... Ja, band och band, det är en trummis. Nej, men det tycker jag inte jag skulle hålla och bara... Nej, nej. Du tänker inte ens göra strögig? Nej. Ja, då var det rätt unikt det vi fick höra här idag då. Ja. Och Eddie, hur ska du göra med din platta? Ska du turnera med detta? Ja, så ska man vara ärlig så är det så att jag kan ju inte turnera. Alltså, det finns inte så mycket gig för mig på den nivån jag är som artist. Ja, men jag brukar alltid säga så att det hänger ihop. Det där. Har man ingen platta ute får man inga gig. Har man inga gig får man inte... Det är lättare att få gig nu än innan plattan kommer ut. Jag menar, du har ju fått oerhört bra kritik i tidningarna. Och det, jag menar, som konsertarrangör så måste man läsa tidningarna och man måste hålla sig ajour. Det måste ju finnas ett större intresse efter denna plattan. Det finns det, vi har ju spelat några gånger. Alltså jag vet ingenting, men alltså jag ser det som ganska naturligt att vi får spela lite då och då nu under sommaren och hösten. Va? Och är det så att vi är bra nog så kommer vi sen att få fler gig. Alltså att det kommer att ske långsamt. Ja. Att vi får spela mer och mer. Va? Du, de här musikerna... Om jag inte har tur, va? Att något bokningsbolag kanske säger att ja, men han skulle kunna vara förband till det och det. Är det lite mening med en sån här platta att man vill att bokningsbolag och kanske skivbolag, distributionsbolag, får upp ögonen för en? Jag ville en enda sak med den här plattan, var att komma ut och spela. Ja. Och jag vill inte spela covers. Och jag vill inte spela i husband. Band, ja, det är kul, va? Men alltså bara det blir också för mycket. Just som du säger, husband. Du har ju varit med i Malmö TVs husband. I rätt många år nu. Sen 1847. När du frös till Köpenhamn sist. Du var med i Centralen med Pernilla Månsson och du har varit med i Boomerang med Pernilla Månsson. När vi nu ska summera och se poängresultatet så står det 12 poäng till 50-talslaget och nu 19 till 80-talslaget. Jag är avundsjuk på det att vara kompmusiker och slippa stå längst fram och ta hela bördan. Jo, ständigt och jämnt. Jag skulle hellre vilja vara det faktiskt. Det är en dröm du har. Ja, jag har aldrig haft en större lust att sjunga. Sådär, utan, men samtidigt vill jag ju... Du vill göra dina låtar. Låtskriva och liksom bestämma på den konflikten. Men det finns ett ideal och det är ju Ike Turner då. När han har Ike och Tina Turner... Du är den första jag hör som säger att Ike Turner är ett ideal. Hans roll, inte hur han hanterade sin roll. Nej, men liksom bestämma allt, skriva låtar, liksom ha... Fyra snygga brudar framför sig en hel kväll liksom, som sjunger fantastiskt. Det hade varit mycket, mycket bättre när man behöver stå där och sjunga. Vem får se alla tårar själv? När andra kan göra det bättre. Så kan jag tycka ibland. Men sen har man något ego också. Att nu ska jag fram. Liksom, så att det där är en konflikt. Mm. Det är faktiskt rätt kul att kunna växla mellan de grejerna. För det som du säger, man vill gärna stå där också liksom, och på något sätt... tala om hur det ska vara, alltså leda på något sätt trupperna på scenen. Nu har ju denna plattan varit ute ett tag. Hur tycker du det har gått så här långt? Är du nöjd? Har du dina förväntningar infriats? Jag är jättenöjd. Grejen är det att jag hade ju inte så stora förväntningar, men det är ju också så att... Allt var plus, allt var bonus. Ja, men det är också så att hade jag blivit nedskriven, va? Så hade jag varit helt knäckt, alltså. Mm. Så är det ju, va?
fastän man intalar sig att det inte betyder något och så. Men jag är ju glad för recensioner. Jag har fått några dåliga recensioner också. Har du? Men har detta peppat dig till att liksom satsa på en ny platta även om inte du nappar ett bolag på den? Alltså min tanke är ju så här att sälja slut om jag har, va? Av den. Ja. Och finns dåliga att göra en ny platta. Ja, det är ett kretslopp helt enkelt. Ja, på något sätt. Va? För jag har redan börjat skriva låtar och det känns inte annorlunda nu än innan när jag inte ens visste att jag skulle göra den här plattan. Mm. Utan av samma anledning på något sätt. Va? Därför tänkte jag att nu får du sjunga en av dina låtar, ja, från din platta. Och har du lust kan du tuta med på... Ja, det blir på slak linan. Så tutar jag min cigarett lite. Om du ville det. Vilken låt blir det? Jo, då tänkte jag med munspel och en låt som är... inte en blues, men åt det hållet, som heter She's on my mind. Ja. Som... Innan du börjar, är det inte väldigt många låtar här som handlar om gamla flickvänner och sådär? För mig det när jag hör på texterna. Det är dina gamla flickvänner allihop. Aha, okej. Okay. Say no more. Looking real fine. And in my dreams and in my sight, she's been in my dreams. I was doing all right. Girl needs to go. She's in the air. The morning comes. She's out there somewhere. I dream of water. I dream of light. I dream of water and the full moon bright. She's on my mind. She's on my mind. All of the time. She's on my mind. She's on my mind. All of the time. Heaven help the lonely girl, and heaven help the lonely boy. I cry for love to ease the pain. I cry for love again and again. She's on my mind. She's on my mind all of the time. She's on my mind. She's on my mind all of the time. Det är kanske ett nytt par jag har satt ihop här till nästa platta. Det kanske inte blir en soloplatta, det blir... Bill och Bull på nya äventyr. Bill och Bull på nya äventyr.